Kära vänner, systrar och bröder. Det gläder mig att ni under dessa dagar i ert stävne har valt att fokusera den helige ande. Andens person och gåvor och kraft. Och då behöver vi mycket smörjelse. Det är alldeles riktigt. Samtidigt så är vi ju bevisst om att allt tal om den helige ande är ett äventyr. Och då menar jag risken, faran att säga för mycket eller för lite lurar hela tiden på den som försöker tala. Och jag kan märka icke så sällan att också bland oss präster och predikanter så kan det ibland finnas en viss osäkerhet. Ja, hur talar man om andens kraft och gåvor och dop utan att framstå som hyperandlig? En del väljer alternativet att säga nästan ingenting alls. Och andra blir ganska fåordiga i ämnet. Svårigheten, vanskligheten förstärks ju av att vi vet alla att det är få ting som är så sköra, så ömtåliga, så sårbara i våra liv som våra mest personliga erfaringar. Och därför vet jag att när helst vi talar om anden så talar vi också om sådant där icke så få människor bär på erfaringar av besvikelse och frustration. När ovarsamma andliga ledare ibland har missförstått sitt mandat har en del tagit så stor skada att det krävs år av läkning innan man ens orkat höra talas om någon helig ande igen. Andra har kanske i åratal sökt andens fyllde, andens dop, för att till sist dra slutsatsen: nej, jag hör nog icke till de utvalda. Och det är icke minst därför som jag vill fortsätta att tala om anden. För utan den helige ande så finns ingen kristendom. Utan den helige ande är Gud långt borta. Utan den helige ande är Jesus bara en gåtfull figur, skickelse i historien. Utan den helige ande blir Bibeln en hopplöst motsägelsefull bok. Blir liturgin bara besvärjelse? Kyrkan bara en organisation? Missionen bara propaganda? Och kristet handlande bara en slavmoral? Utan den helige ande. Men med och i och genom anden så är det liv och liv i överflöd. Men hur talar man om den som icke visar sitt ansikte? Och det är väl något av det som bidrar till svårigheten för oss att riktigt förstå och få grepp om detta med anden. Den helige ande visar icke sitt ansikte. Och det är helt avsiktligt. Det är helt medvetet. Eftersom anden har all sin glädje i att lysa på någon annans ansikte. Och det där ger oss ju egentligen, när vi tänker på det, till att begynna med en väldigt grundläggande måte till att pröva andarna. Detta med urskiljning, bedömelse, spiritual discernment. Vem ska man lyssna till? Vem vågar man följa? Det är inte en enkel sak att skilja mellan andarna,
Men man kan begynna med att ställa ett enkelt spörsmål. Vem faller lyset på? Vem faller lyset på? Ja, om lyset faller på Kristus, då vet vi helt säkert. Här är den helige ande i rörelse, i bevegelse. Men vad är det som händer om den helige ande drar sig, träcker sig tillbaka? Ja, det heter ju att anden kan bli bedrövad. Ja, och då blir vi i den kristna kyrkan allt mer utlämnade åt den mänskliga lyskraften. Vi får trycka predikanternas namn i lite fetare stil och slå upp deras bild i lite större format. Ja, det är klart, det är ju det som händer när anden träcker sig tillbaka. Vi blir mer utlämnade åt den mänskliga lyskraften. Och när vi säger det, det är ju därför Jesus är så noga med att säga att ingen får kalla sig själv för andlig lärare eller andlig ledare. Jesus säger ju det, ingen får kalla sig själv fader, moder, lärare, ledare. Det vill säga, ingen får kalla sig själv andlig ledare. Och det där ska man nog ta ad notam, ta Jesus på orden. Präst kan man ju kalla sig. Diakon. Biskop. Om man har fått kyrkans förtroende att vara det. Men andlig ledare får ingen kalla sig. Sen kan jag säga om en person, jag kan säga om någon, hon är en andlig ledare för mig. Han är en andlig fader för mig. Jag kan säga det om någon. Men den personen säger icke det om sig själv. Det är faktiskt ett av kännetecknen på en trovärdig andlig ledare. Som någon skriver andlig ledare eller andlig vägledare på sin dörr och säger åtminstone mitt råd, knacka helst icke på den dörren. Det finns bara en andlig ledare i kyrkan. Och det är den helige ande. Sen, om någon är en andlig vägledare, en andlig fader eller moder för mig, för dig, så är han, hon det endast i härledd mening. Det vill säga, den egentliga ledaren är alltid den helige ande. Men anden leder oss ju och ger sig till känna genom personer. Människor som har blivit hemmastadda i livet med, i vandringen med anden. Och därför när vi ska studera, som vi ska göra nu, hur framträder anden i människors liv? Då behöver vi gå till historien. Man kan inte lära känna anden på en abstrakt måte genom teorier eller metoder. Vi må gå till historien, och historien består av människor av kött och blod. Och då vill jag till att begynna med ta er med till volym 1, del 1 i kyrkohistorien. Kyrkohistorien har ju ganska många volymer. Jag vet inte hur många ni har i er bokhylla hemma. Men hur många har läst del 1, volym 1 i kyrkans historia? Ja, nu blir jag lite betänksam, det var bara några få. Denna bok som kallas för Apostlarnas gärningar, Apostlagärningarna. Det var lite fler som var bekant med den. Jo, men det är ju del 1, det är volym 1 i kyrkohistorien, och den har vi till och med i vår bibel, vårt nya testamente. Den omspänner ju, omfattar ungefär de första 30 åren av kyrkans historia. Från ungefär år 31, 32, 33 kanske någonstans där, den första kristna pinsedagen, till år 60-62 kanske, någonstans där när Paulus sitter i husarrest i Rom.
Den boken har alltid fascinerat mig, och för en del år sedan, det är väl en 15 år kanske, så bestämde jag mig för att nu vill jag lite mer ingående läsa Apostlagärningarna. Så jag ägnade ungefär 2 års tid åt att i stort sett dagligen umgås med denna bibelbok. Och jag kan säga att det gav mig några av mina rikaste erfaringar av Bibelns färd. Det var några ting jag la märke till, eller några ting som slog mig då. En sak som jag ganska snart kom att tänka på var att ja, men denna bok har ju fått ett helt felaktigt namn i vår bibel. Vi kallar den alltså på de allra flesta språk för Apostlarnas gärningar. Och då tänker man, ja, då får vi veta allt om apostlarnas öden och äventyr under dessa 30 år. Inte alls. Samtliga 12 apostlar är nämnda vid namn i kapitel 1. Men därefter i de återstående 27 kapitlen, 9 av de 12 nämns sedan aldrig ens vid namn någon mer gång. Då har vi 3 kvar. En, Jakob, omnämns mycket notisartat i samband med sin avrättning i kapitel 12. Då har vi 2 kvar. Simon Peter och Johannes. Och de får vi följa en del, framförallt Peter i de första 12 kapitlen. Och sen är det ju i hög grad Paulus som är något av hjälten, huvudrollsinnehavaren i författaren Lukas fortelling om den tidiga kyrkohistorien. Och ändå är det icke någon av dessa, varken Peter eller Paulus, som är de egentliga huvudpersonerna i denna bibelbok. Den egentliga huvudpersonen är den helige ande. Kyrkan är en pågående pingst. Och det är ju det vi menar när vi talar om traditionen. Det är ju ett lite missförstått och missuppfattat uttryck ibland. Man kan tala om traditionen i horisontell mening. Och den kan ibland skymma blicken. Då lägger vi till en massa saker som vi plockar upp efterhand, men så kan man tala om traditionen i vertikal mening. Och i den meningen kyrkan talar om traditionen med stort T, det vill säga traditionen som den helige andes pågående vittnesbörd i kyrkans liv genom historien. Ett bättre namn på denna bibelbok vore alltså egentligen den helige andes gärningar. Genom kyrkan eller genom apostlarna eller genom de första kristna, de första disciplerna till Jesus. När jag begynte att läsa apostlarnas gärningar lite mer ingående så upptäckte jag några, vi säger på svenska, smeknamn, på engelska nickname. Vad säger ni? Ökennamn. Ni förstår i alla fall vad jag menar. Smeknamn säger vi på svenska. Och ett sånt där namn som man får av någon, det kan ju vara smickrande, det kan vara nedsättande. Och ett av dessa namn som jag la märke till var det som man begynte att använda om Jesu Kristi vänner i norra Syrien. För det berättas i det 11:e kapitlet i Apostlagärningarna att där uppe i norra Syrien, där begynte några att kalla Jesu Kristi vänner för kristna. Det kallar de icke sig själva vid denna tid. Det uppstår alltså som ett smeknamn. Och ordet, namnet kristen, har vi bara 3 gånger i Nya testamentet.
Vi får faktiskt gå fram till andra århundradet innan det blir mer vanligt att man också börjar använda och bruka detta namn inom menigheterna om sig själva. Men det uppstår alltså som ett smeknamn. Och vad la de människor i detta namn, i detta ord, de som begynte att kalla Jesu vänner så? Kristna, sa de. Ja, men sa de mycket mer än de tänkte på, mer än de var själva var bevisst om? Så är det ju ofta. Vi säger mer än vad vi själva är bevisst om i det vi säger. Kristna, sa de. Vad sa de egentligen? Där är de som är bärare av den helige ande. Det är ju vad ordet kristen faktiskt betyder. Kristen av grekiskans Christos, motsvarigheten till hebreiskans Messias, som har innebörden andebärare. Någon som är bärare av den helige ande. Ser vi så på oss själva? Är det förpliktande att bli kallad kristen, att kalla sig själv kristen? Någon som bär den helige ande inom sig. Så att den helige ande kan framträda i och genom henne. Ett annat sånt där smeknamn som jag upptäckte, det var det som apostlarna i urkyrkan, moderkyrkan i Jerusalem, begynte att bruka om en av disciplerna. Om ni har Bibeln med så går jag till Apostlagärningarnas 4:e kapitel, kapitel 4. Hur går det så här långt? Fungerar det hyfsat med språket och ni följer med och får lite hjälp? Bra, vi tar det stilla, roligt. Här i slutet av kapitel 4 så omnämns en person som heter Josef. Han kommer från Cypern. Han är som alla de övriga i den tidiga menigheten i Jerusalem, jude. Och nu får han ett annat namn. Och det är apostlarna som ger honom detta namn. Vers 36, den näst sista versen i kapitel 4. Josef, en levit från Cypern som apostlarna kallade Barnabas, det vill säga tröstens son, sålde också han en åker han ägde och kom och la ner pengarna framför apostlarna. Han heter alltså Josef och nu får han ett nytt namn. Barnabas. Och så ska Lukas, han skriver ju på grekiska som är hans språk, tala om för oss vad det namnet betyder. Och då säger han, de kallade honom Barnabas, det vill säga, och så använder han ett ord i sitt språk, paraklesos. Paraklesos. Och det översätts här i min svenska översättning som jag har här med tröstens son eller tröstaren. Har ni motsvarande uttryck? Detsamma. Det är alltså det grekiska ordet paraklesos. Men vänta lite. Vad är det för ord? Jo, men det är ju Jesu viktigaste namn på den helige ande. Framförallt när Jesus begynner att introducera anden i Johannes evangeliet, då använder han gång på gång detta grekiska ord, paraklesos eller parakletos. Då översätts det ibland med hjälparen eller tröstaren. Det här ordet är ett väldigt rikt grekiskt ord. Det kan översättas, det har många nyanser, många dimensioner. Tröstare, hjälpare, försvarare, vägvisare, medlare. Allt detta och ännu mer ligger i ordet paraklesos. Vad är det som händer nu? Apostlarna är ju väl medvetna om, de är mycket klara över vilket namn Jesus har gett anden.
Och så uppkallar man en av disciplarna efter den helige ande. Detta är inte dåligt. Han blir uppkallad efter, han får ett namn inspirerat av anden. Varför får han detta namn? Anden måste ju ha framträtt genom honom, gett sig till känna genom honom på en ovanlig måte. Annars hade han inte fått detta namn. Han måste ha varit en ovanligt karismatisk person. Hur då? Hur visar det sig? Hur framträder anden genom honom? Vi får en liten ledtråd, en fingervisning i det 11:e kapitlet. Där möter vi igen denne Josef, och nu kallas han i fortsättningen i berättelsen i historien för sitt nya namn, Barnabas. Och det står om honom i vers 24, kapitel 11. Han var en god man fylld av helig ande. Alltså, att han var fylld av anden visar sig icke minst därigenom att han var en god människa. En god man. Vad lägger vi detta uttryck? Godhet. Att vara god. Vad är det egentligen? Ja, om det hänger så nära samman med andens uppfyllelse, då behöver vi fundera lite över det. Och när man tänker på det, det finns väl i alla fall två sidor av det vi kallar godhet. Den ena har att göra med händerna, det handfasta, att göra en god handling. Den andra har att göra med ögonen, blicken. Den första, och jag vet inte om vi tänkte på det, där vi läste om denne Josef kallad Barnabas första gången, så står det i samma mening faktiskt, i samma andetag som hans nya namn beskrivs, så beskrivs också en handling. Det är ingen tillfällighet. Tillbaka i slutet av kapitel 4. Josef, som apostlarna kallade Barnabas, det vill säga tröstens son, sålde också han en åker som han ägde och kom och la ner pengarna framför apostlarna. Alltså här beskrivs hur han släpper taget om en del av sitt eget materiella, sina pengar. Och vi ser ju senare hur det blir de svagare grupperna i menigheten till hjälp. Men denna handling, och detta är viktigt, den är ju icke resultatet av ett påbud, en befallning, en order från apostlarna. Det var ingen regel som man hade. Nej, den har att göra med hans nya namn. Det är en handling inspirerad av anden. En god handling är en handling som blir till liv för någon annan. En god handling kan man bestämma sig för att göra. Och det kan ju vara tusen saker. Det kan ju vara någonting mycket enkelt. Vad ska vi ta för exempel? Det kan vara att man någon gång reser sig upp från sin plats på den överfyllda bussen och ger den åt någon som behöver den bättre. Det är ju en god handling, om så bara i liten mening, som blir livgivande för någon annan. En god handling kan man bestämma sig för att göra. Den andra sidan av det vi kallar godhet har att göra med ögonen, blicken. Det vill säga hur man ser på en annan människa. Hur man ser på världen. Jesus lär oss ju att ögat är det viktigaste hos människan. Om ditt öga är lys, är hela kroppen lys. Om ditt öga är mörker, är hela kroppen mörker. Det där är ju ett lite gåtfullt ord av Jesus i hans bergspredikan i Matteus evangeliet. Vad menar han egentligen när han säger så? Om ditt öga är lys, om ditt öga är mörker. Ja, en sak förstår vi i alla fall av det han säger.
då måste ögat vara det viktigaste hos människan. Troen sitter i ögat. Icke som vi ibland har för oss i tanken. Vi säger ju så ibland. Ja, men svara mig på den och den och den spörsmålet så kanske jag kommer att kunna tro. Blev det så? Nej. Tron är icke ett svar på ett spörsmål. Icke på den måten. Tron kan visa sig vara denna hjärtats tysta, stilla hållning som i sig kan visa sig vara alla olösta gåtors svar. Tron sitter i ögat. Kärleken, kärligheten sitter i ögat. Icke i känslan, i födelserna som vi ibland har för oss. Vi har ett gammalt uttryck, ett talesätt på svensk. Jag vet inte om ni har samma, där vi säger ibland kärleken är blind. Ni känner igen det. Längre från verkligheten är svårt att komma. Mera fel kan det knappast bli. Passionen kan ju förblinda och omtöckna, det vet vi. Men är det någonting som utmärker kärleken så är det ju att den ser. Kärleken är per definition blick, öga. Kärleken är det fällskap där man ser och låter sig bli sedd. Där icke någonting längre är skult för den andra. Där inget längre finns att skula. Jesus säger, jag kallar er vänner för jag har låtit er veta allt. Kärleken sitter i ögat. Det är så märkligt med oss människor. Vi blir till i varandras ögon. Vi blir de vi blir i den andres blick. Antingen sjunker vi och tappar all vår självkänsla. Eller så sträcker vi på oss och växer i en god och sund självkänsla. Och att det fungerar så, det där hänger ju samman med, ja, djupast sett hänger det samman med att vi som människor är skapade till Guds avbild. Och det ska vi komma tillbaka lite till i de här bibelstudierna. Vi är skapade till Guds avbild. Detta är något av det mest grundläggande vi kan säga om människan. Om det finns en avbild, säger ni också avbild, bild, image. Om det finns en avbild, då finns det ju en urbild, alltså ett original. Är vi med? Avbilden förutsätter en urbild. Det innebär i sin tur, avbilden kan vara mer eller mindre lik urbilden. Eller mer eller mindre olik om man så vill. Urbilden är ju Gud. Människan är skapad till Guds avbild, i Guds bild. Hur då? På vilken måte då? Vad är det hos människan som är Guds avbild? Ja, teologerna har gett forskjellige svar på det spörsmålet genom historien. Och det finns forskjellige sidor av det. Men kanske att något av det allra viktigaste vi kan säga om i vilken mening, i vilken betydelse människan är Guds avbild är att säga, jo, som Guds avbild är människan skapad till person. Så som Gud är person. Alltså icke bara skapa till individ. Vad menar vi när vi säger så? Vi är personer, jag är person, jag tror på en personlig Gud. Vad då person? Ja, vi behöver icke bli allt för djupsinniga nu. Vi kan säga det väldigt enkelt. Så att ett barn kan förstå det. Med hjälp av det gamla grekiska ordet för person. Prosopon. Som har betydelsen att vända sitt ansikte, sin blick mot den andra.
Alltså det är den djupa innebörden i begreppet person. Det är det som gör någon till person. Hon lever med sitt ansikte, sin blick öppet, vänt mot den andra. Och när vi säger det, det kan ju kanske bättre än mycket annat hjälpa oss att förstå det som ibland är som en korsfästelse för tanken. Det vi kallar för treenigheten i vår kristna tro. Alltså att Gud är en och samtidigt tre personer. För det går ju inte att få ihop i tanken om man tror att talet tre, treenigheten, är ett antal. Men om vi tänker så här. Hur skulle Gud annars kunna vara person? Alltså om Gud vore en solitär, om Gud vore ensam, hur skulle Gud då kunna vara person? Vem skulle Gud i så fall ha vänt sitt ansikte mot innan keruberna var skapade och ärkeänglarna och änglarna och så småningom människorna? Nej, Gud är fadern vars ansikte av evighet är vänt mot sonen. Och i deras fällesskap är anden som en flammande kärlekslåga. Att vara skapad till Guds avbild är att vara skapad till person. Till att vända sitt ansikte mot den andra. Därför kan inte människan växa, mogna och bli den hon är ämnad och skapad att vara, isolerad på en öde ö. Det är ansikte mot ansikte med varandra som vi växer. Hur jag ser på en annan människa. Vi sa ju om Barnabas, jag använde uttrycket för en stund sedan, när han nu fick detta namn uppkallad av anden, så måste han ju ha varit en ovanligt karismatisk person. Och det där ordet som vi har tagit in i vårt språk, det kommer ju av grekiskan. Charisma, som vi har i Bibeln och som vi använder med rätta många gånger när vi talar om anden och andens närvaro. Men ibland kan vi ju märka hur det där uttrycket, det där ordet, kan användas i helt sekulära sammanhang. Alltså att man säger om någon, hon har karisma, han är karismatisk. Och då menar vi ofta att ja, men det är någon som har lyskraft och utstrålning. Ja, men är det så säkert att den personen är en nådegåva till sin omgivning? För det är ju rätt och slett ingenting annat vad ordet karisma betyder, nådegåva. Vem är en nådegåva till sin omgivning? Ja, det är väl framförallt den i vars ögon man växer. Den i vars ögon jag krymper är ju ingen nådegåva till mig. Sen må den människan kallas hur karismatisk som helst i en överflatisk mening. Hur man ser på en annan människa. Hur vet man att man har ett rent hjärta? Det är ju egentligen precis samma spörsmål som om vi säger, hur vet man att man är fylld av den helige ande? Det är två identiska spörsmål. Därför att det är bara anden som ger oss ett rent hjärta. Just det spörsmålet ställde Isak till sina discipler på 600-talet. Jag vet inte om ni har bekantat er med Isak. Isak Syrien, Isak av Nineve som han ibland kallas. Han kommer från de ökenlika trakterna vid dagens, ungefär vid Katar, Persiska viken. Och så vandrar han upp genom öknen och så kommer han till just det område där våra trossyskon är så utsatta idag, där dagens Mosul ligger i Irak. Där låg dåtidens Nineve, fast på andra sidan floden i förhållande till dagens Mosul. Så kommer Isak dit 670-680-tal. Han slår sig ner där i den stora byn.
folk lär känna honom. Efter några år så ska man välja en ny biskop i kyrkan i Nineve. Och då begynner en del att säga till varandra, tänk om vi kunde få Isak till vår nya biskop. Ja, man vill ju gärna ha en bedjande biskop i kyrkan. Och så blir det så, man väljer Isak till ny biskop i kyrkan i Nineve, men efter 5-6 månader har Isak tröttnat på allt bråk i kyrkan, allt byråkratiskt krångel, alla som hopar anklagelser om villfarelse över de andliga lärare han när sig av. Efter 5-6 månader tar han vandringsstaven och går, och så säger han: biskop kan ingen människa i världen vara. Och så går han upp i ökenbergen. Och så lever han där resten av sitt liv. Och det är ju lätt att man tänker, ja, men vad synd, då fick han inget större inflytande i kyrkan. Han är en av de mest inflytelserika. Det går rännilar av andlig förnyelse från hans skrifter och liv. Århundrade efter århundrade, sekel efter sekel, 100 år efter hans levnad. Man läser Isak överallt i kyrkan, också där man bråkar med varandra på överflaten. Men bägge partier läser Isak. Han är en radikal ekumen, en gränsöverskridande skickelse som tar hela världen i famn. Som ber för alla människor, för vän och fiende, för dyren, för slangarna. Man vågar nästan inte säga det, men han ber till och med för demonerna. För han säger, de är ju också skapade av Gud. En kväll samlar Isak sina discipler omkring sig, och så ställer han detta enkla men så omvälvande spörsmål. Han säger till dem, hur vet man att man har ett rent hjärta? Oj, de ryggar tillbaka. Alla vill ju ha ett rent hjärta, men de tänker, flera av dem, kan man helt säkert veta det? Det blir alldeles tyst. Ingen vågar riktigt säga något. Lång tystnad, lång stillhet. Sen bryter Isak själv tystnaden och säger, ja, men då ska ni få veta hur det är. Så här är det, säger han. När man icke längre betraktar någon enda människa som oren och besudlad, då vet man att man har ett rent hjärta. Oj, ja, det är lätt att rygga tillbaka inför det där också. Ja, men icke kan man väl betrakta alla som, oavsett vad de har. Isak tar icke lätt på våra brott och synder. Och det som gör att jag uppskattar honom som själasörjare, jag har en liten tunn bok med hans vägledning på nattduksbordet, och den har blivit nästan min viktigaste andliga läsning efter Bibeln. Och det som gör att jag uppskattar honom så mycket, det är inte minst detta att han också bjuder mig ett motstånd. Han stryker inte bara medhårs. Han säger icke bara, när jag kommer med min brottning och mina spörsmål, vad tycker du själv? Ja, vad tycker jag egentligen? Ena stunden tycker jag så, och nästa stund tycker jag så. Han bjuder mig ett motstånd, och jag känner att det gör mig väl. Och kanske känner man igen en riktigt god andlig vägledare på just detta. Det är någon som också bjuder mig ett motstånd. Men det märkliga är att det är icke ett motstånd som knäcker mig, som stukar mig, som trycker ned mig. För ett sådant motstånd kan man ju också möta i religiös, i kristen tappning. Det är ett motstånd, och likväl så på något märkligt måte stärker det mig i min törst och i min längsel efter helighet, och får mig att säga, ja, jag vill. Jag vill gå den vägen. Jag vet att jag icke förmår, jag klarar det icke. Jag är en svag människa, jag vet det. Men jag vill. Märk, så känner vi alltid igen att den helige ande har rört vid vårt hjärta. Det föder inom oss det språk som får oss att säga, jag vill. Det är längsens, törstens språk.
Icke du ska, du borde. Så enkelt kan man ju pröva ett andligt budskap, vilken preken som helst. När jag går därifrån, går jag från kyrkan med orden inom mig, jag borde, jag skulle, jag måste. Då är det icke den helige ande som har talat, hur rätt den har låtit. Men om jag går därifrån med, ja, jag vill gå den vägen. Det är ju detta som anden föder inom oss. Alltså det första tecknet på att anden har rört i våra hjärtan är att längsen vaknar på nytt. Längsen är alltid kärlekens språk. Och den får oss att säga, jag vill. Och det är så jag upplever det med Isak och hans skrifter och hans ord. Precis som med varje god andlig vägledare. Men han säger alltså, när man icke längre ser på någon enda människa som besudlad och oren, då vet man att man har ett rent hjärta. Och samtidigt, ja, vi sa ju förut när vi talade om en god handling. En god handling kan man bestämma sig för att göra. Men i det vi talar om nu, med ögat, det är inte riktigt så enkelt. För vi vet ju alla att det kan finnas människor vi har svårt att se. Svårt att till och med möta deras bild. Det kan vara någon som har sårat mig mycket djupt. Det kan vara någon som bär på värderingar som är så i konflikt med mina värderingar. Så bara jag ser den människans bild upplever jag obehag och olust och oro. Och det där förändrar man icke bara med ett viljebeslut. Ja, men jag ska bestämma mig för att se på den människan på en annan måte. Det är inte riktigt så enkelt. För hur jag ser på en annan människa, ja, det hänger ju samman med vad jag har i mitt hjärta när jag ser på den människan. Hur vet man att man har fått en andens gåva? Ja, om jag ska vittna personligt. De gånger i mitt liv, det är inte så många gånger jag vågar säga det om, men de tillfällen i mitt liv om vilka jag verkligen vågar säga, då fick jag en andens gåva. Det är framförallt tillfällen, och jag kan tänka på några just nu, när jag i mötet med en medmänniska som jag av olika skäl hade haft väldigt svårt att möta, till och med svårt att se den människans bild, och så hände plötsligt detta i mötet att mitt hjärta fylldes av en ömhet och jag ville verkligen från djupet av mitt inre ta honom i min famn. I den stunden visste jag, nu fick jag en andens gåva. För alla andens gåvor, de kan uttrycka sig på forskjellige måter, men djupa sett är alla andens gåvor en låga, en flamma av kärlek som tänds i vårt inre och som framträder i vår blick, i vårt öga, när vi ser på våra medmänniskor, när vi ser på världen. Och så pass väl kände jag ju och kände mig själv i alla fall att jag visste att det förmådde jag inte i egen kraft. När vi nu ska gå vidare och vi ska bara ta något exempel till att begynna med, så ska vi fortsätta detta studium imorgon förmiddag. När vi ska gå vidare nu och studera denna person i den tidiga kristna historien som till och med blir uppkallad efter den helige ande. Vad är det vi märker då? Jo, han känns igen på detta att han gång på gång på gång ser på människor så att han blir dem till liv. Och intressant nog så handlar det flera gånger om människor som andra icke ville ha att göra med. Som andra utestängde. Som andra hade svårt att ta till sig. Men Barnabas ser på dem och blir dem till liv. Vi ska bara ta med ett exempel innan vi slutar. Nästa gång vi möter honom är i det nionde kapitlet, kapitel 9. Vi möter alltså denne Barnabas i kapitel 4, 9,
11, 13 och 15 i Apostlarnas gärningar. Och nästa gång vi möter honom är i kapitel 9. Jag vet inte om ni kommer ihåg, det kapitlet handlar ju i stora drag om Paulus, Saulus möte med Herren utanför byn Damaskus stadsmur. Om ni kommer ihåg historien, i de 7 första kapitlen i Apostlarnas gärningar så lämnar vi icke Jerusalem en enda gång. Vi befinner oss oavbrutet i Jerusalem. Det längsta vi kommer utanför Jerusalem, det är ju strax utanför muren. Det är där den första martyren Stefanos ger sitt liv. Han måste ge sitt liv just där. Varför? Därför att Kristus gav sitt liv utanför stadsmuren. Också detta var profetiskt. Detta martyrium, Stefanos död, initierar en mycket hetsk, intensiv förföljelsekampanj mot Jesu Kristi vänner i Jerusalem. Organisatören i denna hetsjakt på de kristna är en ur den religiösa eliten i Jerusalem, Saulus från Tarsus. När han får höra att 25 mil bort i Damaskus har en del judar begynt att bekänna sig till Jesus av Nasaret som Messias, blir han ursinnig, rasande, bestämmer sig för att resa dit och arrestera så många Jesus-troende judar han kan finna. Och det är alltså strax utanför stadsporten, utanför muren som det sker. Lyset slår ner i hans liv. Och vad händer då? Det kan bara gå på en måte. Han blir blind, han förlorar synen. För om lyset från den gudomliga verkligheten någon gång bryter igenom i sinnevärlden, det kan inte gå på någon annan måte. Lyset från den gudomliga verkligheten är tusenfalt skarpare än solen. Han blir blind och han leds in i byn Damaskus, och det går 1, 2, 3 dagar. Det måste gå 3 dagar. Varför? Därför att på den 3:e dagen uppstod Jesus från de döda. Också detta var profetiskt. Allt i skriften har en djupare innebörd. Det betyder inte att man hoppar över den uppenbara och första innebörden. Det var först på den 3:e dagen som Paulus andligen skulle uppstå från de döda och få sin syn åter. Sen begynner han att dela med sig av sin nyvunna Jesus-tro i Damaskus. Och då läser vi från vers 22 i kapitel 9. Men Saul uppträdde med allt större kraft och gjorde judarna i Damaskus varslösa när han bevisade att Jesus är Messias. Efter någon tid kom judarna... Vänta lite. Där gick det 3 år. Alltså, ni som har er bibel här nu, mellan vers 22 och vers 23 i kapitel 9 så går det 3 år. Men det märker man ju inte om man läser här. För det verkar hända från den ena dagen till den andra. Det finns en poäng med att jag vill visa er detta. Hur vet vi att det går 3 år? Hur kan jag säga det så bestämt? Jo, det vet vi av det Paulus själv berättar. När han går igenom kronologin. Händelserna i samband med att han möter Jesus. Det gör han i kapitel 1 i Galaterbrevet. Om vi bara läser några rader därifrån. Galaterbrevets första kapitel. Så säger han då från mitten av vers 16. Nu har han kommit till Damaskus och alltså mött Jesus. Då frågade jag icke någon av kött och blod till råds. Icke heller for jag upp till Jerusalem, till de som var apostlar före mig. Istället begav jag mig till Arabien och därifrån vände jag tillbaka till Damaskus. Först 3 år senare for jag upp till Jerusalem för att tala med Kefas, och jag stannade 14 dagar hos honom. Alltså om vi ser nu rörelseschemat, hur han beväger sig. Först, han lämnar Jerusalem för att bege sig till Damaskus och arrestera de Jesus-troende.
Där sker mötet med Kristus. Han begynner dela med sig av sin tro. Sen säger han att han beger sig till Arabien. Och det som kallades för Arabien, det låg ju österut från Damaskus. Det som då hette Nabateernas rike, där Petra var huvudby och där kungen vid denna tid hette Aretas. Det säger Paulus i andra Korinthierbrevet. Varför beger han sig dit? Han säger icke ett ord om det, icke ett lyd, icke ett ord. Och det är nästan som att man vill utbrista: tack Paulus, för att du inte säger någonting om det. Hur nyfikna vi än är. Ibland är det kanske så att de viktiga erfaringarna i livet, när man pratar för mycket om dem, går de sönder. Rinner de ännu ur händerna? Ibland ska vi nog göra så med våra viktiga erfaringar som det står att Maria gjorde. Hon gömde den och begrundade den i sitt hjärta. Lukas 2. Alltså först, hon gömde den, det vill säga hon exponerade den icke för omgivningen. Sen hon begrundade den, det betyder hon levde av den, hon närde sig av den. Då gav den ifrån sig, yttrade sig i hennes liv på helt andra måter än att hon pratade vitt och brett om det. Alltså, han beger sig till Arabien. Han säger aldrig sen ett enda ord om varför och vad han gjorde där. Sen kan ju vi, om vi är nyfikna, säger ni nyfiken? Nyskärig, curious. Om vi är nyskärige så kan vi ju gissa. Gissa. Vi får upp det där nu, va? Vi kan komma med våra idéer och förslag. Ja, dels hela hans världensbild hade ju vänts upp och ner i samband med mötet med Kristus. Alltså han som varit helt bevisst om att Jesus var en falsk profet och död och begraven, möter denna Jesus levande uppstånden. Dessutom hade vid det tillfället en profetia uttalat över hans liv. Du ska ta mitt namn till hedningar, kungar och Israels folk. Alltså var det så underligt om han kände behov av att träcka sig tillbaka. Gå ut i öknen en stund. Begrunda det han varit med om. Bereda sig för det han kanske anade väntade. Sen kommer han tillbaka till Damaskus efter sin ökentid i Arabien, och då kommer vi in, nu är vi tillbaka i kapitel 9, Apostlarnas gärningar. Då kommer vi in i vers 23. Efter någon tid kom judarna överens om att röja honom ur vägen. Han fick reda på deras planer. De lurade på honom i stadsportarna dag och natt för att döda honom. Men en natt tog hans discipler och firade ner honom från stadsmuren i en korg. När han hade kommit tillbaka till Jerusalem, kom ihåg nu, husk, efter 3 år. När han hade kommit tillbaka till Jerusalem försökte han ansluta sig till disciplerna, men alla var rädda för honom, eftersom de icke litade på att han var en discipel. Efter 3 år. Ingen i Jerusalem vågar fortfarande lita på trovärdigheten i hans vittnesbörd. De har ju naturligtvis nåtts av nyheten, men de tänker: det är bara ett knep, det är bara list. Han försöker bara näsla sig in hos oss. De tror inte att det är på riktigt. Och vad händer? Paulus vill nu alltså ansluta sig till fällskapet, till menigheten. Men menigheten lockar sin dörr för honom. Ingen vågar närma sig honom. Icke ens apostlarna, ingen. Jo, vänta lite. En. Nästa vers. Då tog Barnabas honom med sig till apostlarna och berättade för dem hur Saul på vägen hade sett Herren. Och sen fick Saul komma och gå som han ville hos dem. Han som var uppkallad efter den helige ande. När ingen annan vågar lita, Barnabas har en blick, ett öga som ser längre än till överflaten. Som ser hjärtat.
som ser att det som har skett med Paulus är ett genuint verk av den helige ande. Och så blir han den som öppnar menighetens dörr för Paulus och blir honom till liv. Förunderligt. Det sitter i ögat. Det där och så anden och andens gåvor framträder. Och så blir man någon till liv. Och det kommer mer. Det kommer mer. Så vi fortsätter imorgon. Nu ber vi. Herre, tack för att vi får dela dina ord. Dina ord är ande och liv. Och vi ber, låt de ord som vi delar med varandra mulas ned i den goda jorden i våra hjärtan. Det vi förstår och det vi ännu icke förstår. Men låt det gro där medans dagar och nätter går. För att i din tid bära frukt hundrafalt. I Jesu namn. Amen.